God morgon allihopa, god morgon. Nu ska jag prata. Ja, vi har redan varit vakna ett tag, men vi glömde filma när vi åt frukost. Så att Amy är redo. Exakt. Så nu ska vi åka och bada. Och de andra tre, nej, de, fyra, fem, de sex. De ska kolla på tävlingen. Ska kolla på tävlingen. Men det är inte vi. Nej. Vi vill bara det här varmt. Alltså det är en tävling i 10 dagar. Vi har tid att kolla, på tävlingen. Och idag ska det vara 30 grader. Och så då får man faktiskt passa på. Så nu är vi själva här. Har lämnat de andra. Och ska vi åka och bada. Ja. Vi ska ta oss på vägen. Ja. Det blev nachos, hummus och alltså gud vad det blev fotfilm. Ska vi väcka henne? Hej allihopa, nu har vi precis sett musikalteater Children. Och de var superduktiga. Från stranden till stranden och i poolen menar jag. Till förortsskjuten. Yes. Hej. Vi var precis på workshop. Det skulle vara lyrikal med Miranda, men hon fastnade på ett plan. Så det blev musikalteater och vi gjorde Chicago. Skulle vi ha photoshoot egentligen. Men så vi började fixa oss och allting. Och så har sminkat mig halvväg så ni hann ändå bli klara. När de bara, nej, det blir inte idag. Så vi åkte hem från badet helt i onödan. Och sminkade oss helt onödan. Hej och hå. Hej vloggen. Nu ska vi till tävlingsområdet och kolla lite på tävlingar. Och vi går massa trappor. Japp, det är jättejobbigt. Ja, det är så gått jättemånga. Varmt. Ja. Nu är vi här. Så det är hit in vi ska. I vloggen. Nu ska vi ut och äta. Sumpebra! Men vem är de fina? Alltså, inte de som vill... Mm. I vloggen! Det var jättefint här. Nu är vi vid den här utsikten. Nu har vi precis tagit en workshop som var musical theater. Och nu, oj nu låter lite i bakgrunden, men nu gör vi oss redo för lite photoshoot. Nu har vi ätit lunch precis. Nu har vi ätit banan. Martin, vill du säga något till vloggen? Ja. Är du nöjd med ditt hopp innan? Right. Varför inte? Det känns tungt liksom. Nu ska vi kolla på lite dans. Yeah. Jättemycket folk överallt. Nu ska jag och Lisa gå och handla toapapper för vi har slut i hela lägenheten. Hoppas de har det här. Du får ju dom. Ja, det var stängt. Ja. Även om det skulle vara öppet. Ja, då blir det inga toapapper. Hej! Här är vi. Här är vi Hanna. Yay! Gunnar! Good night! God morgon allihopa. Nu är de andra tar workshop och jag och Nima är här själva. God morgon.
Hej allihopa, nu ska jag och Nima gå och äta. De andra är och dansar. Och sen ska... Inte Nima. Nej. Man har ju då lite pengaproblem, va? Det är ju då lite dyrt att dansa. Benne, hon ska inte med. Då är vi Elvis klass i alla fall. Men vi andra förutom Liv ska det. Kolla, nu är vi hela måltiden här. Hej vloggen! Nu har vi precis klar med street och det gick jättebra. Och innan det så hade vi lite burlesk. Ja, lite jazz med Miranda. Det var jättekul. Jag råkade precis gå in på herrarnas toalett. Åh, oh, vad pinsamt. Nu väntar vi på Emmy och vi väntar på att få gå in. Hur känner vi? Ja, så nu ska vi då ta klass för Abby Lee Miller. Om inte jag har sagt det redan i vloggen. Och vi kommer bajsa på oss. Ska vi gå in? Så, nu har vi precis tagit klass. Det var något sjukaste, konstigaste, skummaste, coolaste, jobbigaste. Ja, allt det där. Det var svårt, hon hade ingen timing på dansen. Ingen timing alls. Alltså hon bara lärde ut stegen och sen startade med cykeln. Det var verkligen också split benet upp hela, snurra fyra gånger i koreografin. Ja. Men det var kul. Hon sa också typ så här att ja, det finns fler dansare, inte bara sju mediokra på en som tv-show. Som jag visar på tv. Ska jag och Emmy plaga lite hamburgare här. I gänget, och de andra kanske också hjälper till lite. Men vi börjar i alla fall. Så det här är då mina ben från vår jazz-workshop. Wow! Gymnastik! Nu är det matdags här, kolla så gott! Gott, gott, gott. Mm. Har vi lite vanliga hamburgare här borta. Okej, nu ska vi träna lite. Alicia vill också stampa. Men ni... Wow.